Emil, varför har du någon form av Mumin-grej på fönstret bakom dig? Jag har fått den av dig, Kenneth. Ja, grattis. Kärleksgåva. Jag fick den, jag tror det var... Ja, precis. Max fick den. Av oklar anledning. Jag kommer inte ens ihåg. Du köpte inte någon sån här Happy Meal eller något? Nej, jag tror det var någon vanlig jävla hamburgare liksom. Men tänk mer fönstret nu. Det är bara en av synproppen. Ser du den sitter? Det är faktiskt bara en av synproppen som funkar. Den andra är defekt. Ja, men den här är ju... Den sitter fan bra. Jag försökte till och med liksom få in fingrar. Bra styr. Grattis. Nej, vi tar skit i det där. Den får sitta kvar där till... Det är också bra för att montera ner den här inflationen. För det. Ja, men den rasar ju hela tiden. Jag har bara tacklat på de här. Jag ramlar ju ner hela tiden. Kan ni sluta riva vårt kontor? Det vore ju jätteuppskattat. Får vi ta med oss de här panelerna då? Det kanske lika bra. Om inte de vill ha kvar de här panelerna ska jag rituellt elda upp dem. Det är fan den sämsta skit. Ja, det är en dålig konstruktion alltså. Jag tror inte någon av panelerna som faktiskt... De kanske var jättefina när de satte hit av 1990. Om man någonsin behöver plocka bort den så kommer alla förbytt ner. Nej, det går inte. Absolut inte får sitta rakt. Nej, det säger ju någonting eftersom det finns en liten lapp här där det står att man ska skydda sin stöldskydda sin telefon när den är märkt med Europolitan. Det säger ju någonting, tänker jag. Europolitan var... Det var inte igår alltså. Nej, det var inte igår. Ja, bara märkte inte. Mitt EMI-nummer är... Ja. Om din telefon blir stulen 020-222-222. Spärra ditt abonnemang. Rimligt. 222. Då vet man. Vi är egentligen inte här för att klaga på din arbetsplats som ser ut fel. Som jag kom igen med. Vi har fått dricka... Det jävla påhopp. Jag tror det är du Anton som köpte dem, va? I alla fall den där. Jag trodde jag var en Red Bull när jag kollade på den på baksidan. Man skulle kunna tro att det är en rip-off. Man skulle kunna tro det, men det är det inte. Men den är inte lik något annat känt varumärke där ute. Den skulle inte alls smaka exakt likadant heller. Nej. Jag är otroligt skeptisk till den här. Jag tror vi börjar med Golden Eagle. Romney smakar heller inte exakt likadant som Red Bull. Romney är från Hemköp, eller hur? Ja. Jävligt häftigt namn, Rodney. Rodney. Ska vi prova? Ja, jag kör. Golden Eagle. Cool. Det är som jag på mitt skrivbord också. Det luktar ju onekligen. Ser ut som Red Bull. Ja, ser ut som Golden Eagle. Puris. Just det, Golden Eagle. Det var jag på mitt skrivbord också. Ja. En vinklad adapter från Kore Vato. På CS. Fick vi. Ja. Jag har monterat den som man ser. Oj, verkligen. Min ligger hemma på någon hylla redan. Gör underverk. Finns det mer konstigt med skrivbord? Dig? Ja, det är ju väldigt konstigt faktiskt. Just det, vi är på en Twitch-fest för väldigt länge sedan. Just det. Vi är, ja... Det får inte alkohol. Vi är ju rimliga. Ja, tack. Det är dags nu alltså. Det luktar inte Red Bull i alla fall. Tack. Oh, jävlar. Det luktar... Oj. Lite avslagen Red Bull, om man kan. Om man oj, ja, jo. Men är inte Red Bull ganska lite typ en Power King? Ja. Det smakar nästan ingenting, eller? Jätteblaskig. Ganska lika Power King. Det var typ spår av Red Bull. Mm. Enda bit. Ventala does not approve. Här är också Ventalas plats om vi inte hade listat ut det. Fast det står bara Vendel. Vendel. Jag tyckte också att den här Curville var det där som jag har ner 10 gånger i veckan. Curvy. Ja, nej, det var en... Ja, väldigt intensivt. Ja. Precis. Ja, liksom ja. De är extremt tråkiga faktiskt. Det smakar socker. That's about it. De sparade in på smaken i alla fall. Ja, det gjorde de. Ja. Till och med min Loka citron som jag stod av dig smakar jag. Kiv. Mm. Ja, mer förtroende för Ronin. Ja, det alltså. Köpa nästa. Kommer Ronin ifrån? Hemköp, sorry. Ja, Milano är den distribuerad ifrån i alla fall. Italienska Summer. Nej, det är svensk debutör. Sanyo-gruppen av det. Sanyo. Förvaras svalt och torrt. Bäst före C-burkens botten. Nej, okej, det var tillverkningsstapeln. Jag är lite orolig där en kort sekund faktiskt. Ja.
kör vi. Gissar vi på att det ser ut som A. Exakt likadant. Ja, det var ju en jävla... Ja. Tror vi på det här? Jonas tror alltså mer på Ronin. Jag tror mer på Ronin. Jag är ju inte på din... Eller ja, jag vet inte. Det här kommer smaka jättegott. Dubbeldubb. Ja. Dubbelt så gott som Golden Eagle. Chateau, det är Red Bull. Det är samma sak. Är det här exakt samma tillverkare? Och pilla bort etiketten. Ja, jag tror fan, fan det är. Det var ju samma sak. Ja, den är lite mer smak skulle jag säga. Ja, den här är faktiskt importerad av Adelina Gross AB. Det var lite mer lik den här, vad hette den? Strykning. Typ V, tror jag. Någonting så här, sån äppel energidryck. F1. Det var tidigare. Oj. Ja, Ronin var ju helt klart bättre. Tycker bättre jag i alla fall. Den här var nästan lite åt Burn-hållet tycker jag. Det är verkligen bra. Det är väldigt länge sedan jag drack en Burn. Liksom, men, det här var inte hela vägen, utan det, men den har en lite annorlunda ton. Ja, men det är okej. Cool. Jaha, betyg då? Som är inte höga. Nej. Vi börjar med Golden Eagle. Vad säger ni? Golden Eagle. Vad är det lägsta man kan göra? Det är ett. Ja. Eller får man ge noll? Har vi noll då? Bara spara. Alltså, att frågan utvecklar om noll existerar, det jag säger tvärjobb. Enligt Antons finns det bara ett eller noll. Nej. Exakt. Ja, alltså, om du frågar, är den god? Men nej, alltså du får ju... Som energidryck var ju otroligt ointressant. Ja, det var ju alldeles redan inte äcklig. Nej. Alltså om man säger så. Så det finns äckligare saker. Ja, precis. Ja. Ska man gå ur den aspekten så tror jag att jag sätter en två. Men ett att vara äcklig två. Ja, två. Ja, men det är väldigt intensivt. Så jag vet inte, en låg två men en två oavsett. Liksom. Men det är ju en röd guld på. Precis. Som ölar ofta är. Den hade varit en etta, men den unika... Det är unika att den unika inte är unik. Namnet, brandingen, alltså allting höjer det till en få. Ronin då? Svärd, japansk tecken. 2,5 kanske? Ja. Vad är det där på? Jag vet inte. Det vill vi veta. Berätta det för oss, ni i publiken. Vad är det för tecken? Det står säkert Ronin där också. Ja, eller så står det så här, just med en pool. Precis, ät omföring typ. Ronin, 2,5, möjligen 3. Ja, det är så här. Om vi kör med halv, det är helt okej. Nu kör vi med halv, för halv. Ja, det är så många. Ja, 2,7. Arg, precis. Är du pasteuriserad? Ja. Åh. Sådär, det är ju det som gör smaken. Så godast är alltså Lucas citron. Drick Lucas citron. Vinnaren är då Lucas. Ja, jag tror vi har slut på att dricka nu faktiskt. Men har vi inte någon som ligger i dörren där, någon suspekt? Har vi det? Den är missat. Eller det kanske är öl, jag vet inte. Så vi får undersöka. Kanske snor den om den inte var till oss. Jonas har bara zonat ut ett tag. Jag kanske behöver ännu starkare. Ja, det är faktiskt en ännu starkare grej. Nej, men en ordentlig drink på det här då. Våffelspet.